mental prostitution, rädsla, terror och sorg. Men jag vill inte vara med, blir det helvetet för det. Ärligt talat skiter jag i det. För en dag går solen ner, för att aldrig komma mer. Då blir det jävligt mörkt och kallt, men det blir likadant överallt. Någon annans lögn, och ni kommer att kollidera. Så många